Välkomna är ni till vår andakt den här kvällen. Det känns så gott att vi på nytt igen får mötas till den här möjligheten vi har att träffas över nätet, omsluta varandra i bön och förbön. Och låt oss göra det den här kvällen. Det finns några ord som handlar om tillit och förtröstan. Jag har en del barn som springer omkring mig här nere, både barnbarn och andras barn som bor på det här området där vi finns. Och när jag tittar på dem så lever de med en slags självklarhet. De har en slags tillit till att allt det som de rör sig i, det är deras. De lever liksom självklart in förtröstan både till att vara omtyckta, älskade, inneslutna i allas relationer och gemenskap. Och de tar för sig med en slags självklarhet som är förunderlig. Och jag tycker det är ju så här det ska vara. Vi vill att våra barn ska få växa upp i en miljö där det är självklart att de är en del av det som finns omkring dem. De är älskade. Och hemmet där de hör hemma, det är en självklar miljö för omtanke, kärlek. Och där de kan känna tillit och omsorg. Jesus använder ofta bilden av barnen. Och han säger i något sammanhang så här. När han såg att lärjungarna liksom stötte barnen åt sidan, då sa han: låt barnen komma till mig och hindra dem inte, för Guds rike tillhör sådana som det. Och då, med de orden så lyfter Jesus upp barnen som exempel på denna tillit och förtröstan. Självklarhet i relationen till Gud och till Jesus själv. Att vi ska bli som barn, leva en självklar tillit till att han vill oss väl. Och vid andra tillfällen när Jesus sänder ut sina lärjungar så hjälper han dem att förstå att det de ska göra, det är inte att ta med sig så mycket av prylar för att överleva. Han säger till och med i ett sammanhang så här när han skickar ut dem för att predika och missionera och berätta om det glada budskapet. Och hela människor då säger han till dem så här: jag kallar samman de 12 och så säger han till dem. Sedan sände han ut dem för att förkunna Guds rike, för att bota sjuka. Och han sa till dem: ta inte med er något på vägen. Ingen vandringsstav eller väska, inte mat eller pengar och inga extra skjortor. Så praktiskt. Varför? Därför han ville lära dem att leva i tillit och förtröstan på honom. Och det är en undervisning som inte är så enkel, men den är ändå så oerhört gott att få leva. Att vi får ställa vårt liv, vår oro, i relation till någon som har lovat att han ska bära omsorg om oss. Och i det får vi leva en slags som barnen gör, i förtröstan till att vi är omslutna med värme och omtanke och omsorg. Vi lever ju en tid med väldigt mycket oro, med väldigt mycket som ställer också mängder med frågor. Hur ska det bli? Hur kommer det att ordna sig med allt detta som vi har omkring oss? Det är så många som är sjuka. Det är så många som, hur ska de orka med att vårda? Vi har så mycket som oroar oss. Också det är mänskligt. Men tänk om vi skulle kunna ta till oss de här orden om tillit och förtröstan. Att vi får som barnen och vi får som lägena lägga våra liv, vår dag i Guds händer. Och vi får vara övertygade om att han har hand om oss. Omsorg om oss.
Han har omsorg om dig där du är, i din oro, i din vånda. Tänk att du en liten skuld skulle bara få lägga all denna oro som barnen gör så självklart sitt liv i föräldrars händer. Så får du lägga ditt liv, din dag, din oro, allt det du bär på, överlämna det till honom. Till sist så har jag en ikon som jag gärna tittar på, som heter Jesus och hans vän. Där står Jesus och håller om en god vän. Och så vill Jesus också göra med dig just nu. Titta på den under tiden som vi ber tillsammans. Och så får du också till sist ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och han ger dig av sin frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Guds nåd över dig denna kväll. Så är du välkommen att möta oss igen imorgon. Då är det Jonas som leder oss i den här andakten.
Men jag vill också säga, påminna dig om du längtar efter att få samtala med någon, så finns det både präster och pastorer, Jonas och jag, i vår kyrka finns tillgängligt för dig. Vi är inte längre bort än en telefon. Men vi vill också påminna dig om att vi möts så här på kvällarna 8:00. Och vi kommer också att mötas till en utegudstjänst nästa söndag i Sundstabyns missionshus 11:00. Vi bara påminner så här så du kan förbereda dig för det. Och vi kommer också att fira nattvard i det sammanhanget. På ett annorlunda sätt. Men välkommen er. Guds nåd och välsignelse